Ja, den ser giftig ut. Alltså jäkla häftigt där. Ja, men detta känns ju jäkligt schysst. Här kan man stå i 24 timmar, få 3 kilowatt ström och 100 liter färskvatten för en kostnad av 10 euro. Så jäkla fräckt det var att rulla in här i denna regionen. Vi undrar först alla de här klätterväxterna som växer längs vägen. Men det är ju humle. För nu har vi kommit till ölmecka. Ja, nu ska vi bara in och hitta det här torget också. Yes. Men det här var väl bra? Ja, men det är suveränt. Ja. Mysigt. Klockrent. Vill man se något lite extra kräm i dosan så är det en 50-öring, 50 öre euro, vad heter det? 50 cent. Så där då. Klappat klart. Det är väldigt lite svenska i Slovenien verkar det som. Det är mycket fransmän och holländare och italienare. Men och alla svenskarna. En annan sak som jag bara vill drifta. Vi har ju gjort allt vad vi kan för att få bukt med alla ljuden och sånt som är i husbilen. Den har blivit väldigt, väldigt tyst. Men sen har det varit något ljud som jag antagligen har kommit från solluckorna. Så idag satt jag bara lite sån här silikontejp emellan för att bli kvitt det där. Och det funkar jättebra. Men vi gjorde inte det på den bakre luckan. Och den har fört ett liv när det har varit lite ojämnheter i vägen. Men att tillverkarna av de här luckorna inte gör det på ett bättre sätt. Att man har lite mindre toleranser så att den kan hålla på och vibrera och slå. Det är sjukt irriterande tycker jag. Men vi får väl se när vi kommer hem om vi kan komma på någon bra idé. För jag vet inte om vad ni tycker, men det ljudet är oacceptabelt. Ja, och om vi inte har gjort klart var vi är någonstans så är vi här i en by som heter Salek. De har uttalat åt oss och det var inte någonting av de grejerna. Men så stavas det i alla fall. Här finns massa att titta på. Vi ska dit. Det är målet med det här besöket i denna byn. Så är det Beer Fountain. Yay! Världens första. Nu ska vi kolla på någonting som jag har längtat efter. Jag tycker det verkar så himla cool. Vi ska till Golden Green Beer Fountain. Det är alltså Europas första officiella ölfontän. Så att man kan alltså gå omkring på ett torg, köpa ett glas och sen fylla det med lokala bryggeriers öl. Så jag tror det är 1 deciliter per sån här... Ja, så man fyller i den här. Man kan helt enkelt ladda som ett litet laddat kort med en plupp som är 1 deciliter öl av olika sorter. Då. Så dit ska vi gå nu. Det är alltså inne i Salek. Ja, vi ska ta reda på hur den här orten uttalas. För vi vet inte. Men det stavas i alla fall som Salek. Men följ med oss så ska vi få se om vi kan hitta några goda öl. Och kring denna mysiga och vackra by så är det sånt här som pryder fälten. Humle. Humle så långt ögat kan nå. Det är ju rätt kul för att det har ju skiftat en hel del. Alltså det är ju jättepopulärt här nere i Sydeuropa att ha vinranker och sånt i trädgården. Men här har man humleranker. Ja, nu är vi riktigt nära öltorget. Men innan dess så är det dags att sätta i sig lite lunch. Äta bör man, annars bör man. Mums. Ska vi köpa oss en beer mug?
Jag är nästan lite nervös faktiskt. Hela den här grejen började i vintras, tror jag, när jag låg och fluktade över Instagram och allt som händer där. Mitt i vinterns tråkiga stund. Så kom det upp i flödet just detta. Ja, och så visar du mig och så visar jag. Den har jag redan screenshotat, för då hade jag sett den också lite tidigare och tänkte att det vill jag göra. Ja. Så två kärlar en tanke. Ja, och nu är vi här. Ja! Yay! Och här ska man då tydligen köpa någon ölmugg. Ölglas. Hallå? Ja, nu har vi betalt 24 euro för 2 glas med ett chip i botten som är programmerade för att testa för att testa 6 stycken öl på den här ölfontänen. Det ska bli så jäkla kul. Ja. Yes! Thank you. Thank you. Ska du ha glas eller ska jag ha båda? Ge mig. Och tydligen så får man behålla de här glasen efteråt. Små mysiga handtagsdass. Särlek. 1 deciliter per provning i fontänen, vad vi har förstått. Ja, och 24 euro, 6 stycken deciliter. Så helt enkelt 2 euro per deciliter. Och så får man glas. Yes. Och de här ölen som vi snart ska prova, de är lite säsongsbetonade, vad vi har läst oss till. Ja, och lokala. Och lokala, såklart. Vi är ju hoppshimlen. Precis. Nu testar vi lite öl. Ja, kom igen! Det är en kul grej. Vi ser här. Här ska man då tvätta sin mugg. Ja, men då testar vi. Så jäkla kul. Jag tror vi börjar i fel ände dock. Vi ska nog inte börja med den mörka. Men skitsamma. Det här var jättegott. Det här var ett riktigt favoritöl för mig. Jaså? Det var jättegott. En riktig kaffesmak. Lite åt det hållet. Det var en riktigt god öl. Ja, det var det faktiskt. Där måste vi ta reda på vad den får vi köpa med oss några stycken. Hoppsejsan. Ja, och då när man har plockat sin öl så kan man stå här med en sån här liten öltunna och avnjuta precis som Anneli gör. Ingen stress. Beer heaven. Då är vi med att tvätta glaset då. Och så får vi testa nästa. Så jäkla fräckt. Lübeck Craft Beer. Den är lite ljusare den här. Kan man ju se igenom. Ah, wow. Good. Vilket otroligt trevligt initiativ av de här som har snickrat ihop detta. I en liten mysig park. Sitter folk och snackar och har det gött. Ja, det är så fint. Där kan jag starkt rekommendera. Hittills är min favorit nummer 3 och det är Mango to Tango. Då har man sagt att mango, the fruit of love, tango, the dance of passion, en IPA att älska. Skål!
Och mitt nummer 2-val är en mörk lager. Och den är nästan svart står det. Jag tyckte att den var mer mörkbrun, men visst, absolut. Och den ska ha toner av kaffe och choklad. Och jag menar, hur kan man gå fel då? Kaffe och choklad, det är ju helt fantastiskt. Ska jag testa det som jag känner sådär. En grön öl som tydligen är gjort efter ett tyskt recept. Som ska vara väldigt, väldigt bitter. Kanske inte riktigt min smak, men vi testar. Så, grön Spännande. alltså. Ja, den ser giftig ut. Absolut godare än vad jag trodde. Vill du prova? Jajamän. Ja, det var inte dumt. Smälter in med naturen. Du älskar den så pass mycket så att du tog en dubbel. Jag råkade visst ställa tillbaka den och då blir det ju en extra. Så det var inte riktigt så jag hade tänkt mig. Då testar vi den sista då, en kukek. Ja, Chavinsku Pivo. Ja, det ser väldigt aptitligt ut alltså. den ser lite mer aptitlig ut än min. Fast din gröna var faktiskt, den var god. Den var godare än vad man trodde. Men skål då. Skål! Vi har den. Riktigt bra. Vi byter lite. Ja, men den här var ju görgod. Ölen tar aldrig slut här ju. Nu lämnar vi det här ljuvliga öltorget i Challenge. Nu har vi fått rätt uttal och vi har 2 stycken Jufka med oss. Och vi ska ta och gå loss på de här i husbilen tänkte vi. Så nu börjar vi vår strapats tillbaka till vår husbil. Det har varit en fantastisk eftermiddag här inne på torget. Ja, det här är någonting. Är ni i Slovenien så åk hit till Challenge. Det här är verkligen någonting vi kommer att ta med oss när vi sitter och gråter de kalla vintrarna hemma i Sverige och tänka tillbaka på ölfontänen och den härliga gemenskapen nere här i Challenge. Jag vet att vi har snackat om det, att det är helt fantastiskt, men det är helt vindstilla. Det är typ sån 28-29 grader. Det är helt perfekt. Och det kan vara ungefär en... Vad är det? 1,5-2 kilometer? 2 kilometer in till byn. Eller in till stan, rättare sagt. Men nu är vi tillbaka. Här står Bert och väntar på oss. Vad fan, här är helt tomt ju. Alla spanjorerna har åkt. Alla har dratt. Ja, temperaturen har verkligen sansat sig. Nu har det blivit så... Ja, men lite svalare och fuktigare i luften. Jätteskönt faktiskt. Faktiskt. Det har varit riktigt varmt och gött idag. Men imorgon så bär det vidare och vi kommer att börja norrut mot Österrike, va? Inte bara mot Österrike, vi kommer åka in i Österrike imorgon. Så imorgon är det Österrike. Österrike är också en favorit alltså. Det är, ja. Jag älskar Österrike. ja, det är så fantastiskt vackert. Så det har jag sett fram emot. Jag med. Det ska bli superkul. Vet du var ungefär vi kommer landa eller? Inte jättelångt ifrån Gräs är det inte. Vänta lite. Kan du ge dig ditt lilla helvete? Så i närheten av Gräs alltså. I närheten av Gräs. Ja. Nu är den på mig här. Nu var den på mig. Så bra. Tycker du va? Ja, men vi har haft en fantastisk tid här i Slovenien. Vad fick vi ihop det till? Vad många dagar var det? 5 nätter i Slovenien. Så det var 2 i Frankrike, 2 i Schweiz, 9 i Italien, 5 i Slovenien. Det kommer bli 1 eller 2 i Österrike. Och någon i Tyskland. Och Så är det hemma. så är det ju om man är knegare, då har man ju semestern att förhålla sig till. Vi är både anställda och egenföretagare så att vi har Lite att pyssla med. lite att pyssla med.
har en lång gedigen lista när vi kommer hem med bestyr som ska lösas. Ja. Men så är det ju. Men efter den här semestern, vi har varit med om så ofantligt mycket. Ja, vi får lite myggor också som biter oss. Vi har varit med om så otroligt mycket så det känns faktiskt som att vi har varit borta längre än vad vi har. Ja, men det gör det verkligen. Alla nya intryck, saker och ting vi har inte sett förut, har verkligen hjälpt till och berikat tiden. Det känns som det är mycket längre än vad det faktiskt är. Och sen i år så har det ju inte varit lika bra väder. Vi har ju haft soligt några dagar. Men det har varit en hel del regn och det har varit en hel del molnigt. Och det har gjort att vi har kunnat hitta på saker. För när det var så varmt som det var förra året, då orkar vi ju inte. Nej, det var helt värdelöst. När det blir för varmt, man blir helt utslagen och bara en grönsak i husbilen som är beroende av aircondition. Och det är ingen skoj. Nej, så jag tycker ändå att vi har fått sett mycket, gjort mycket. 100%.